Varmt, varmt välkomna till ännu ett avsnitt av Healthcare Direkt. Här i studion står jag med Magnus. Och innan vi berättar om vad vi ska prata om idag tänkte jag be er om att klicka tumme upp på programmet. Det hjälper oss jättemycket att synas där ute i YouTube-världen. Magnus, dagens ämne är ju den här hälsoekonomiska utvärderingen som Tandvårdsverket och Läkemedelsförmånsverket har gjort av då Hansa Biopharmas läkemedel Idefirix. Ja, det stämmer. Du har fått tag på, ska vi se, Per Linnér. Han är överläkare, docent och verksamhetschef på Sahlgrenska universitetet. Mycket stor erfarenhet inom området och jättespännande att vi har fått in honom till programmet faktiskt. Exakt. Du ska få prata med honom alldeles strax, men därefter så ska vi också ha ett litet nyhetssläpp och se om vi hinner prata lite om Cellink, Asarina Pharma och Ortoma. Men vi börjar väl med att jag lämnar över till dig så får du prata med Per. Ja, välkommen Per till programmet. Tack så mycket. Kan du berätta lite vem du är och så? För ja, jag är transplantationskirurg och arbetar sedan 10 år tillbaka som chef på Transplantationscentrum i Göteborg på Sahlgrenska sjukhuset. Ja, och nu anledningen till att vi har det här är ju att vi har fått den här hälsoekonomiska rapporten för Hansa Biopharmas läkemedel Idefirix när det gäller individer med antikroppar mot donatororganet. Och ja, hur mycket känner du till Idefirix? Ja, vi har ju följt utvecklingen, för det är ju en väldigt spännande teknik att kunna ta bort antikroppar som vi inte tror, med så pass lite biverkningar. Vi trodde inte det var möjligt alltså, men det verkar ju fungera alltså. Så det är väldigt imponerande tycker jag. Jo, när det gäller den här hälsoekonomiska rapporten Per, så pratar de ju mycket i den om just mortaliteten, det vill säga dödligheten i den jämförande armen med patienterna som har dialys. Är det det största osäkerhetsmomentet i denna rapport tycker du? Ja, nej, det tror jag stämmer ganska bra. Alltså, det är ju en större dödlighet i dialysen än om man blir transplanterad. Så det är alltid en fördel att bli transplanterad. Det finns dock ett annat problem som jag inte tycker rapporten har missat. Det är ju att läkemedlet gör ju inte att fler patienter blir transplanterade. Utan det är ju istället så att det är andra patienter som blir transplanterade, de som har mycket antikroppar. För idag har vi har ju en begränsad tillgång till njurar från avlidna donatorer. Vi använder ju alla njurarna till patienter som är i dialys redan idag. Det är fantastiskt man kan göra det, men det är inte så att det gör att fler patienter blir transplanterade så som de har, för den är ju godkänd för att vid transplantation från avlidna donatorer, inte för levande donatorer. Då hade man ju kunnat tänka sig att man hittade fler möjliga levande givare. Och det tycker jag är lite konstigt att man inte har tänkt på det i den här rapporten, för annars siffrorna stämmer nog väldigt väl, men det är ju för den här gruppen blir det en fördel, men det blir ju någon annan som istället inte blir transplanterad. Hur kommer prioriteringen och äga rum där? Transplanterar du hellre en patient som inte har antikroppar än en patient som har det? Hur överväger man där? Det är ju lite svårt. Idag har vi har ju inte haft den här, så vi har ju inte ställts inför det dilemmat. För man kan ju, det finns ju olika sätt att prioritera. Man kan ju säga att en njure som man ger till en patient som inte har antikroppar, den kommer med största sannolikhet komma fungera i fler år än en som man ger till med antikroppar. Samtidigt så är det ju inte rättvist att bara för man utvecklat antikroppar så ska man aldrig bli transplanterad. Så att det kommer bli en rätt svår balansgång. Ja,
Jag förstår det. Det blir intressant att se hur upptaget kommer att vara. Just när det gäller hur många patienter som kommer att behandlas med Idefirix, så hade ju TLV i rapporten en liten bedömning där. Men från ditt håll, hur många tror du kommer att behandlas med Idefirix? Ja, det jag kan ju inte säga, men jag kan misstänka att kanske det är ju ett litet antal. Det är kanske 10 om året i Sverige eller... Det blir väldigt mycket beroende på, man kommer ju vilja vänta. Vi har ju olika bytesprogram som patienterna kan få njurar via också. Och man kommer ju försöka använda dem i första hand, och sen så när det inte de har gett något utbyte så kommer man ta till Idefirix på slutet, tror jag. Men fortfarande har vi ju liksom inte fått godkännande för att använda det. Och det är ju en, om man tänker det, en vanlig njurtransplantation kostar väl kanske 380-390 000 eller något sånt. Så det är ju 10 gånger så mycket, det är en rätt dyr produkt. Mm. Ja, vad är din kommentar just när det gäller priset? För i rapporten så står det ju att behandlingen, beroende på hur många flaskor man behöver använda, kommer upp i ett snittpris på 3,4 miljoner. Ja, ja. Ja, det är ju inte vana riktigt vid att ta så dyra läkemedel. Och jag menar, jag tycker det hade varit lätt att motivera om jag fick fler patienter transplanterade, men om jag bara jämnar ut en orättvisa så är det ju sånt som man får avgöra. Hur mycket pengar har vi råd att satsa inom? Mm. Men om man skulle kunna få ett godkännande även på levande donatorer, det skulle kanske vara ett ännu större framsteg då, som du ser på det? Ja, det tycker jag nästan faktiskt, att för då hade jag ju haft mycket lättare att motivera det, förklara det för regionen som ska betala. Ja, vi får följa utvecklingen framåt. Det var mycket intressant att ha dig med i programmet. Jag får tacka dig så mycket för att du tog dig tid. Ja, tack ska du ha. Tack så mycket. Hej. Hej. Sådär, ska jag låta dig ta ut hörlurarna kanske? Ja, det är inte fel. 3,4 miljoner kronor, det är inga småsummor. Nej, det är inga kaffepengar. Det är inga kaffepengar. Det plockar på ganska fort om man har ett antal patienter som ska behandlas. Verkligen. Vi fortsätter prata om den här rapporten. Mm. Jag undrar lite grann, hur ser myndigheten på hälsoekonomin för Idefirix jämfört med bolaget? Ja, men det är intressant att ställa den frågan, för det finns väldigt klart i rapporten hur de ser. Osäkerheten är ju då hög i just de här kostnaderna, så myndigheterna har faktiskt gjort två scenarier. Mm. Jag har gjort en grafik för att visa det på ett litet enkelt sätt här. Klart du har. Om vi tar upp den här så kan man då se att vi först har en bedömning från bolaget Hansas sida. Mm. De säger då, och vi ska poängtera att den här kostnaden per quali, det är alltså kvalitetsjusterat år som man vinner på behandlingen då. Och enligt bolagets bedömning så kommer varje extra kvalitetsjusterat levnadsår till en kostnad av nästan 170 000 kronor. Mm-hmm. När du jämför det med TLVs två olika scenarier, så är det en väldigt stor spridning som du kan se först här då. I scenario 1 så kostar det knappt en halv miljon per år. Medan det i scenario 2 till och med är kostnadsbesparande. Du ser det ett minus där. Uh-huh. Så det är kostnadsbesparande med nästan 170 000 kronor per år. Uh-huh. Och då tycker jag... Hur kan det vara sån där stor spridning, tänker jag? Ja, intressant att du frågar. För TLVs två scenarier, de bygger ju på mortaliteten eller dödligheten för den alternativkostnaden, som i det här fallet är dialys. Så vad har man som dialyspatient för kostnad? Och det beror ju på hur länge patienterna lever. För ju längre patienterna lever som får dialys, ju större blir ju kostnaden, helt enkelt. Mm. Så i första scenariot där, när hälsoekonomiska... Nästan 500 000, eller 460 000. När kostnaden
blir lite större där, så skiljer ju sig just mortaliteten mellan scenario 2. De har grundat det här faktiskt i två olika studier. Och ja, vilket av de här som är rätt? Ja, det är ju lite svårt att säga. Ja. Men bolaget gör ju långtidsstudier och där kommer man säkert få svar. Men hur man kommer lång få vänta tid på det. Tar de här studierna? Det är ju studier över flera år, så det kommer ju låta vänta på sig. Det är inte något som kommer om några månader eller något sånt här, utan det tar ju lång tid innan vi får det svaret, och så länge får vi ju förlita oss på det här. Och det som också är intressant i den här kostnaden är ju hur mycket man behöver använda av läkemedlet. Man har ju pris per flaska. Och i snitt så säger de att man behöver 2,2 flaskor. Men det är klart, är du en jättestor person, större än snitt, då kanske du behöver använda mer läkemedel än om du är en liten person. Bara för att förtydliga, är det då bolaget som säger att man i snitt behöver 2,2? Ja, alltså det verkar de vara eniga om det, men det är bolaget tycker ju det också. Ja. Men osäkerheten som myndigheten skriver, det är just bedömningen om årliga kostnader för dialys samt då som de säger antalet flaskor, eller som de säger i rapporten vialer kallas det, av Idefirix. Och i snitt då så krävs det just 2,2. Okej. Men och vad sa Per, hur många patienter tror han är liksom aktuella för den här typen av behandling? Ja, det är ju inte jättemånga patienter. Tittar du på TLVs egna bedömning så har ju de en klinisk expert som har pratat om just det här då. Och de har sagt att först då så kommer man beta av en väntelista med patienter med antikroppar. Och när den delen är avbetad, ja, då tror man i Skåne där experten sitter då, att det rör sig omkring 2-3 patienter per år. Och sedan då, om man tittar vidare, det finns ju 4 transplantationscenter i Sverige. Okay. Tittar man totalt så tror de på någonstans omkring 8-12 patienter per år. Stämde det överens? Var det som Per också sa? Ja, det låg ju i linje, det tycker jag nog. Men som sagt, väldigt stor osäkerhet i de här resultaten. Och det kan man just också se om man börjar titta på känslighetsanalyserna i de olika scenarierna. Tittar man på TLV scenario 1 så har du en kostnad, hälsoekonomisk kostnad på mellan 180 000 till nästan 1,5 miljon. Det är ett jättestort spann däremellan. Och tittar du på scenario 2 så har du ett ännu större spann. Då skulle det kunna vara kostnadsbesparande om upp till 1 miljon. Det skulle också kunna vara en kostnad på 1,7 miljoner kronor. Ja. Så det speglar ju lite den här Vad stora osäkerheten. Vad är egentligen en känslighetsanalys? Jag måste erkänna att jag vet inte det. Då tittar man ju på en massa olika parametrar och rycker i dem åt ena eller andra hållet, om man då till exempel behöver mer läkemedel, och hur ofta gör man dialys. Man rycker i alla parametrar. Man tittar på allt, eller det som går att titta på. Man tittar på det man kan titta på helt enkelt. Men vad kostar de här, har vi någon pris på medicinen per flaska? Ja, alltså här i Sverige så har vi ju det per flaska. Och så 3,4 miljoner delat på 2,2 så har du pris per flaska i Sverige. Men du har även släppts pris i Storbritannien nyligen. Och enligt deras IR-chef Klaus Hindahl, där kostar 2 flaskor ungefär 0,3 miljoner pund. Så ja, det ligger inom det spannet. Och 3,4 miljoner i Sverige som sagt, så det är ingen jättebillig behandling. Nej. Det är absolut inte. Om vi kollar lite på kursutvecklingen. Ja. Jag vet att det var en stor kursuppgång i somras, i juli. Stämmer va? Ja, det kan vi se här. Det här är alltså en kurs för Hansa B Pharma. Vi tittar 1 år tillbaka i tiden. Och den här lilla pucken i början där mars-april, ja, det är ju den här coronasvängen som vi har sett så många gånger tidigare i programmet. Sen kommer vi till juli som du säger här, en riktigt stor kursuppgång. Ja, då handlar det om att de först tecknade ett licensavtal med Sarepta Therapeutics. Fick kursen att gå en hel del. Sen kom de även och säkrade finansieringen genom en riktad emission om 1,1 miljarder kronor. Och det är allt man kan se i just den här starka uppgången som de hade där under juli. Så det är en kombination där. Sen om man tar ett lite längre perspektiv.
än just ett år då, så kan man ju notera att där kursen befinner sig nu då, ja, då har man ju en bit kvar till kurstoppen på knappt 350 kronor från oktober 2018. Men samtidigt då så har man kommit en bit från de knappt 70 kronor kursen stod i december 2019. Då läkemedelsmyndigheten FDA gick in och begärde krav på kompletterande studie. Mm. Så aktien har varit väldigt volatil. Lite svajig utveckling. Både nere på 70 och uppe som högst på 350. Ja. Runt där ungefär. Vi tar och går vidare i programmet, Magnus. Det gör vi. Och kollar lite grann på vad det har skrivits om i veckan. Vad vi har för nyheter. Jag nämnde i början där programmet att vi har bland annat Cellink. Det är väl ett förvärv som har skett där? Det stämmer. Cellink förvärvar finländska Ginolis. Och det är en verksamhet då inom robotik och automatiserad diagnostik. Mm. Till ett värde om 70 miljoner euro, motsvarande då ungefär 0,7 miljarder kronor. Mm. Så det är ett gediget förvärv de går in och gör. Mm. Och, vad hände med aktien där? Blev den steg den mycket? Ja, den steg 8% efter det här beskedet. Tittar man på Ginolis då, så de omsatte 18 miljoner euro 2020. De hade en EBITDA-marginal på 12%. Mm. Så det är spännande förvärv som sker här. Mm. Och tittar man vad investerarna verkar ju trycka på köpknappen. Ja, det gör de. Och sen så har vi Asarina Pharma som har ett läkemedel mot Tourettes syndrom. Ja, vi pratade ju om de tidigare här i programmet. Mm, de har ju forskning inom menstruell migrän och fokus på kvinnohälsa. Mm. Men de lyckades ju inte så bra i sin första studie där. Och nu är det då Tourette som de har kommit med prekliniska resultat. Det rör sig ju om två prekliniska studier. Och det är då samma läkemedelskandidat, septanolon. Och vad de då har visat i de här prekliniska studierna då så innan man kommer in på forskning i människa, har de visat att läkemedelskandidaten minskar tics och även förmågan att den återställer förmågan att filtrera bort överflödig information. Mm. Och tittar man på kursen i fredag så fick aktien en skjuts. Den var upp 27%. Ja, det var stor uppgång där. Mm. 27%. Det här är ju ett mycket mindre bolag då än Cellink, så rörelserna kan bli stora såklart. Det är klart. Och ska vi ta sista nyheten för dagen då? Ja. Då har vi Ortoma, har vi också pratat om förut i programmet. Ja, men då är vi inne på handelsstopp som skedde där. Och de är ju inne i partnerskapsförhandlingar. Mm. Och ja, det här är ju lite av veckans raket. När jag kollade igår så var det uppgång på ungefär mellan tummen och pekfingret 50% över 3 dagar. Så kursen har verkligen dragit iväg. Och vad har då hänt? Jo, men de har då de här förhandlingarna och det skulle då kunna mynna ut i exempelvis ett exklusivt distributions- eller licensavtal. Mm. Väldigt viktigt för ett mindre bolag, för man vill ju nå ut med sin teknologi. Klart. Och de är väl verksamma inom höft och leder och ryggoperationer? Ja, det är alltså behandlingslösningar. Behandlingslösningar, ursäkta. Och de har ju det här Ortoma Treatment Solution. Och det har de också sagt när de för de här diskussionerna, att antingen så kan de teckna ett avtal som avser hela eller delar av produkten. Mm. Så det är många lösa delar i det här. Och de har ju då dels Ortoma Plan och sen har de Ortoma Guide. Och som du säger, de har både höft, rygg och knämoduler. Så det är många lösa delar. Så vi får se lite vad det här leder fram i. Ja, men hoppas att det går bra. Det viktiga är ju för ett sånt här litet bolag att får man till en partner, det validerar ju verkligen produkten och får liksom den hjälp man behöver för att komma ut. Komma ut, ja, exakt. Och att någon vill ta in den och börja sälja så visar ju på att de kanske har något bra på gång. Mm, det är mycket viktigt för de lite mindre bolagen framförallt. Oh ja. Vi har väl, det var väl allt för idag, Magnus? Ja, eller det hur? Tycker jag. Det tycker jag också. Så det har hänt väldigt mycket som man skulle vilja ta upp, men vi kan inte ta upp allt. Nej, vi kan inte ta upp allt. Vi får ta upp det i nästa program helt enkelt. Som då blir nästa torsdag. Och tack så mycket för att ni tittar på programmet och tack för att ni klickar tumme upp. Och så ses vi igen om en vecka.